comes marching home again. Hurrah, hurrah, we'll give him a hearty welcome then. Hurrah, hurrah, oh, the men will cheer, the boys will shout, the ladies, they will all turn out and we'll all feel gay when Johnny comes marching home. And we'll all feel gay when Johnny comes marching home. Yo, we like! Inget som mätta, är om det är cash, då är inget att berätta. Att det kom in i din trupp, den är bänkad. Skrattar åt hot längst bak i en mesha. Folk, de är syra. Ni är hemma, jag är ute i kylan. Räknar bara cash, alla.